Nej, vad bra att du kunde hoppa in på så kort varsel. Ja, nej, det är ingen fara. Jag hade ju ändå inga prov eller något, så det går bra. Så det. Och ljudbordet har du koll på, antar jag? Ja, det tror jag, ja, men vad har du för lampor här? Jo, den gula lampan här, den blinkar när någon lämnar ett varumärke. Då måste vi ju som public service-kanal tala om att det inte är det enda märket som finns på marknaden. Okej, och den röda är... Ja, den blinkar inte lika ofta, men när den gör det så är det för att vi måste ta avstånd från ett uttalande. Det kan vara en politiker som säger någonting grovt generaliserande eller något, om det handlar om berusningsmedel eller så. Ja, okej. Ja, så bra. Ja, nu får vi snart köra igång. Vill du ha något att dricka? Ja, vet inte. Lite O'boy kanske om du har. Chokladmjölk. Ja, det ordnar vi. Så, varsågod. Ja, tack så mycket. Då kör vi igång. Yes. Hej och välkommen till kvällens Ring P1 med mig, Teppas Tengby. Programmet där just du får ringa in och prata om sånt som ingen i din bekantskapskrets orkar lyssna på längre. Innan vi börjar kvällens program så vill jag påpeka att P1 tar avstånd från förra veckans avståndstagande där Bengt i Flen ville odla hasch på vinden. Men nu tror jag vi har någon med oss på tråden här. Är det Kent vi pratar med kanske? Ja, det är Kent alltså. Och jag tänkte på det här med att man inte får köpa kall öl på systemet alltså. Ja. Här har man slitit hela veckan va? Och det enda man vill är att knäppa en kall 4-5 på vägen hem. Ja, Kent, nu är det så att om du ska köra bil så finns det ju många goda alkoholfria alternativ som du kan ta. Alkoholfri? Nej, då kan du ju kvitta alltså. Och dessutom har jag min gamla Saab. Och den har jag kört så länge så den kan köra sig själv nu för tiden. Ja, tack. Du, Kent, Saab är ju bara ett av alla bilmärken va? Ja, Saab är det bästa bilmärket alltså. Ja, eller, nej. Tack så mycket för att du ringde in, Kent. Nu tror jag vi har Gun med oss här. Välkommen Gun, vad vill du prata om? Äntligen får jag säga mitt om det här skitprogrammet. Nu finns det ju många skitprogram. Jag skulle bara vilja påpeka att det här babblet efter varje program där ni radar upp vilka som har medverkat i programmet, det är fruktansvärt onödigt. Jaha, men kan du... till vilken nytta? Det finns inte en människa som lägger märke till de där namnen. Men Gun, vänta lite här nu. Kan du inte tycka att det är lite trevligt att visa uppskattning för de som står bakom programmet? Men till vilken nytta? När jag kör en Volvo vet inte jag vilka som har byggt den. Volvo är ju bara ett av alla bilmärken. Så. Och till bekostnad på den som ringer in sist i programmet. Då blir det ju stress. Och den hinner inte få sagt vad den vill säga. Men nu har vi kommit fram till just den punkten. Där jag vill säga att de som har gjort programmet är producent Peter Hedby. Ja, det är ju det jag säger. Bara ointressanta namn. Tack. Jag skiter väl i Peter Hedberg. Ja. Tekniker Eufemia Nathansson. Och Eufemia, eller vad hon heter. Hur kan man heta så? Ja, tack så mycket Gun. Programkoordinator Ismael Ben Hakim. Ben Haka. Nu har de utlänningar i radio också. Ja, jag får börja lägga på nu Gun. Vi har också ljudtekniker Volmar Sirén. Och Sirén, vad är det för ett jävla namn? Själv heter jag Teppas Tengby och det här programmet har producerats för Sveriges Radio av produktionsbolaget Plump. Men jag vill påpeka att det finns andra produktionsbolag också.